Här kommer han, Hans Dahlgren, ute på promenad på sin älskade ö Kalvö i norra Bohuslän. Ute för att se samma vyer som häromdagen, fast nu i ett nytt kylslaget ljus. En bleksiktig vintersol över isvidder han inte sett maken till på 9-10 år. Ett ljus som är en utmaning för en akvarellmålare. Men varför fastnade han förresten för vattenfärger? Det har blivit min teknik. Dels beror det naturligtvis på en sån enkel grej som att jag inte provat att måla i olja så väldigt mycket. Men sen finns det något i akvarell som är väldigt tilltalande. Lättheten, det här med att man kan vara väldigt spontan, omedelbar, tillfälligheterna hjälper till att skapa uttrycket, och samtidigt är det mycket komplicerat. En utmaning. Det sägs vara ljusmålandets teknik. Ja, det kan vi väl lägga till det här också. Att jag vet ingen teknik som skildrar ljus och ljusdagrar, luft så väl som akvarell. Vad kommer det sig? Jag tror att det ligger i det att man jobbar med lasyrer, att man har möjlighet i akvarell att lägga färgen i skikt där varje skikt släpper igenom det underliggande skiktets färg. Och man adderar på det sättet färger till någonting som kan bli väldigt spännande, som jag i alla fall har svårt att få fram i olja eller i andra tekniker som är täckande. Men så här fick man inte måla när Hans Dahlgren gick på Konstfack i slutet av 60-talet. Då blåste vänstervinden stark och de sköna konsterna skulle stå i folkets tjänst. Ja, jag föll nog in i vänstervågen lite grann där och använde väldigt mycket ord och väldigt lite bild för att uttrycka mig under några år. Men det har jag reparerat. Vad målade man då? Ja, man skulle måla sånt som gagnade massorna, folket. Och jag får säga, det var inte mycket som jag kunde finna på att måla under den tiden. Så målandet sjönk tillbaka i bakgrunden. Visste massorna vad som gagnade dem? Det är svårt att säga. Det är svårt att säga. Jag tror att man kan måla vackra saker och det gagnar nog folket om man målar vackra saker. Men numera är det som sagt mest landskap. Vad kommer det sig? Ja, det är svårt att säga. Det beror på att jag tycker det här landskapet är så fantastiskt vackert. Och det var inte bara det, utan jag använder det vackra landskapet för att uttrycka någonting som går utöver landskapet. Men jag är medveten om att jag skapar illusion av kända miljöer. Men jag försöker naturligtvis gå utöver det och lägga in något annat i måleriet också. Kalvö om vintern, så långt från sommaren. Då är alla husen befolkade, ofta överbefolkade. På vintern finns bara två bofasta. Hans Dahlgren är en av dem. Fast det finns en vrå i Strömstad om kylan blir för svår. Kan man framkalla sommarparadiset mitt i varje vintern? Så gott som alltid är havet närvarande. Nu på vintern är det helt tyst. Havet är fruset så långt ut vi kan se. Men sommartid så finns det där alltid som ett ljud. Men det där ljudet det skiftar från dag till dag, från timme till timme. Ibland så kan man vakna mitt i natten och det kan vara helt tyst på ön, men det låter som det gick en jättetanker förbi här utanför. Med ett muller och ett dån, och då blåser det någon annanstans eller har blåst. Och tunga dyningar rullar in mot stränderna och skapar det här ljudet. Så alltid från det här huset så hör man på något sätt havet. Högt och mullrande eller tyst och viskande. Havet finns på något sätt i luften. Va? Framförallt vid sydvästliga vindar. Luftfuktigheten kan ju vara hög, men havet har en slags odefinierbar doft som alltid gör sig att känna så länge vattnet är öppet här. Och det kan ha med sältan att göra. Att det finns en liten sälta i luften och sinnena registrerar det här. Det gör de. Men det som är väldigt påtagligt för Kalvö nu när vi sitter mitt i vintern och försöker minnas sånt här från Kalvö sommartid,
Det är att klipporna magasinerar så mycket värme. Klipporna är ett enormt värmemagasin. Och här ute finns många platser där klipporna är väldigt väl polerade. Då är de inte hårda längre. De är väldigt mjuka, sinnliga på något sätt. Och är de dessutom varma så är det nästan som en bekant till mig sa att de är ju som kvinnor. Så. Och det är mycket i det där att klippor kan vara varma och mycket sinnliga. Någonting av landskapets stämning eller någonting av den stämning jag försöker uttrycka var den nu sen kommer ifrån har med luft att göra. Har med luftperspektiv och luftens, atmosfärens närvaro att göra. Och det är väldigt svårt att sätta fingret på det, att uttrycka det här i ord och säga det är det just. Och då skulle jag, kunde jag det så kanske jag skulle vara diktare eller något sånt där. Men nu väljer jag att försöka återge det här i bild. Tröttnar du aldrig? Det vet jag inte. Det är svårt att säga. Jag tycker naturligtvis det är väldigt roligt att komma någon annanstans och titta på ett annat landskap emellanåt. Men jag tror väl... Jag har svårt att tänka mig att jag tröttnar på Bohuslän. Det finns så pass mycket... Jag har så pass mycket osagt om Bohuslän än så länge så att jag kan nog hålla på ett bra tag till.